på BVU. Klassisk Köping frukost. Ja. Halva och kubakola. Ja, det är precis som vi ser här. Man bara vägvisar hur mycket mäktiga anrättningen står. Det är som lika fem Guinness. 3000 kalorier vid nyrycket. Finns det något annat? Nej, toppen. Givetvis dags för lunch på Verona. Och varför käkar man där? Jo, för att de är generösast i Sverige med vitsås. Herregud. Det är inte ens kebabtallrik, det är soppa. Det är som man kan injicera kebabtallrik. Tidigare, den är lite för majonnäsbaserad numera, måste jag säga. Det är sällan jag tar de här testerna numera, men den är lite mer gräddfin. Men annars allting tipptopp. Ja, och här har vi då även far och son Hammar. Ja, hållningen på båda, man ser när det kommer. Där har Fredrik Wikingsson gjort det och jag var tvungen att, ja, testa lite själv. Snabba, hur är det? Se bara för att kolla bara. Hur känslan är. Känslan i backen där vi. Direkt, jag gillar att det är lite Zornkulla har du blivit där. Om Anders Zorn hade levt idag skulle han aldrig slutat måla Filip Hammar. Han måste bara göra en hammar till, han var sån härlig rund.